Här kommer vi att gå igenom programmet ZoomText som är en kombination av ett förstoringsprogram och ett skärmläsningsprogram. Vi börjar med att starta upp ZoomText. Då får vi upp användargränssnittet för ZoomText och programfönstret för det. Och det ser ut så här. Då finns det lite olika flikar i det här programmet. Dels en förstoringsdel med medföljande knappar, verktygsknappar. Det finns en läsningsdel och det är ju för skärmläsaren där man också har verktygsknappar för att ställa in olika saker. Och sen så finns det då andra verktyg här. Det vi ska börja med är förstoringsdelen och på grund av den inspelningsteknik vi använder så klarar inte den att återge förstoringen. Som ni ser här till exempel så har jag 7 gånger förstoring inställt för ZoomText, vilket ni inte märker på den här filmen. Det är fortfarande 1 gånger förstoring ni har på eran film. Men vi kommer ändå att gå igenom de olika funktionerna i den här delen, alltså förstoringsdelen. Vi inleder med att börja att titta på förstoringsmetodområdet här. Och då har vi ju 2 olika knappar här. Och det är förstoringsgraden, alltså hur mycket förstoring jag vill ha. Och sen vilken metod av förstoring jag vill ha. Om jag börjar med metod här så ser ni att det är helskärm som är ibockat. Det betyder alltså att jag har hela skärmen förstorad. Och om jag nu använder exempelvis 7 gånger förstoring så är det en liten del av skärmen som är då uppförstorad. Och sen så får jag då skanna av skärmen genom att flytta muspekaren för att få det området uppförstorat. Jag kan också välja del av skärm, exempelvis att lägga ett förstoringsområde längst ner i höger kant. Och inom det här området så skannar jag av hela skärmen och får det uppförstorat. Men jag har då resterande del av skärmen som en överblick också. Jag kan välja lins och det är ju ungefär som ett förstoringsglas. Det blir en liten fyrkant som jag förflyttar över skärmen och inom den här fyrkanten har jag då förstoring och kan då också välja vilken grad av förstoring jag vill ha inom den här fyrkanten. Man kan till viss del justera den också, hur stor. Så man kan säga att man väljer hur stort förstoringsglas jag vill ha. Rad finns också och då blir ju detta som, för er som känner till det här med läslinjal. Det blir alltså som en linjal jag för över skärmen eller dokumentet. Och det där kan ju vara bra bland annat när man skriver i ett dokument. Jag har också någonting som heter delat eller delad och det är alltså att jag kan dela skärmen i överkant, underkant, vänster eller höger. Tittar vi vidare så har vi någonting som heter låsbild och där kan jag då låsa en förstoringsbild just över ett fält, till exempel om jag arbetar i ett Excel-dokument och vill ha förändringarna uppförstorade i det fältet. Dubbla bildskärmar är ju en funktion som kan exempelvis vara bra när man handleder en användare med förstoring.
Har man då exempel eller användaren har en stor förstoringsgrad, så kan det ju vara svårt om man inte är van vid förstoring att hänga med och veta exakt var användaren är i dokumentet eller i databasen eller så vidare. Då kan man använda sig av dubbla bildskärmar, och på den ena skärmen har man då förstoring, medans på handledarens skärm är det då ingen förstoring. Då blir det lättare att handleda. Det sista valet här under metod är då inställningar. Och här kan man då skräddarsy ytterligare hur man vill de olika förstoringsmetoderna ska uppträda. Vi tar och tittar vidare på nästa knapp, som då är färg. Och om man vill göra inställningar här, så klickar man på inställningar. Och här kan man då göra ändringar i färgutseendet. Dels på själva förstoringsfönstret, även på hur pekaren ska markeras. Här har jag då olika val under anpassat här, där jag kan få pekaren gul med ett helt kors, och jag kan få den extra stor grön, och här finns rätt många val faktiskt utifrån ens svårigheter där man kan anpassa. Likaså kan jag få markören att se ut på olika sätt. Kan få den att se ut som en blå kil och en grön silker eller röd ram. Och likadant det här med fokus. Om jag väljer anpassat här, så har jag då en röd rektangel runt det som är aktivt här nu, anpassat. Jag väljer att gå tillbaka till normal här. Och sista fliken är då där man kan anpassa hur texten kommer att presenteras, just för att inte få taggiga tecken. Och man kan också välja vilken font man vill ha. Och så, som ni ser, så finns det ju en hel del att välja på här. Jag väljer okej här. Och går då vidare. Och sen finns då andra verktygsknappar här, som pekare, markör, fokus. Och de här kan ju komma åt genom att välja inställningar, oavsett vilken knapp jag än använder mig av här. Så har jag alltså färg, pekare, markör, fokus och font. En funktion i ZoomText är att man kan göra en personlig inställningsfil och sedan spara ner den och öppna den varje gång man startar upp ZoomText. Jag tänkte jag skulle ge ett litet exempel på det. Om jag som användare nu skulle vilja ha föredrar en pekare som har en röd ring omkring sig. Pekaren är röd och ringen är också röd. Då kan jag välja att anpassa denna. Då läggs den som anpassad. Jag tar okej här. Sen går jag till markören. Och väljer även där inställningar. Och sen väljer jag att jag vill ha den som en röd ram. Och väljer även här anpassat.
klickar OK. Sedan väljer jag arkiv här och väljer att spara inställning. Väljer namn på inställningsfilen och väljer spara. Som text startas ju alltid upp med en viss standardinställning. Men för att ändra till just min personliga inställning av Zoomtext så kan jag då välja att öppna inställning här och välja den inställningsfilen och det namnet och sedan klicka OK och får exakt de inställningarna jag har valt. Det här lämpar sig bra om det är många användare av samma Zoomtext och samma dator. Viktigt är ju att tänka på här att man inte väljer att spara ner det som en standardinställning, alltså en grundinställning. Grundinställningen är ju den där Zoomtext startas upp varje gång. Det kan ju vara bra att man har en standard som följer med som text och man inte ändrar den. Utan för en personlig inställning så väljer man spara inställning och sedan öppnar man den. Skulle man nu vilja ändra på grundinställningen, det kan ju vara att man vill att som text ska starta med en viss förstoringsgrad eller med talet på eller av. Då gör man sina inställningar och sedan sparar man det som grundinställning. Men då kommer den alltid att startas upp med just den inställningen. Till sist i den här filmdelen kommer vi att titta på det här med sökmotorer. Man kan ju tycka att det är kanske något onödigt eftersom man har sökfunktioner i de flesta program och även i datorn. Men om man nu har en förstoringsgrad på 3-4 gånger eller högre till och med, så kan det vara svårt att hålla på att skanna av skärmen så här för att hitta rätt funktion. Då finns det inbyggda sökmotorer i programmet. Och bland annat så kan jag då söka via den här verktygsknappen skrivbord. Och det kan man ju tycka låter som om man enbart söker på skrivbordet. Så är det inte, utan man söker i princip i de viktigaste funktionerna i datorn. Som ni ser här så kan jag då välja vilka objekt som programmet ska söka i. Bland annat kan den söka då på skrivbordet, men den kan också söka i snabbstart, i fält, i programmenyn, i mina dokument och även i kontrollpanelen. Jag har ju bockat för här skrivbord och programmenyn och får då fram de här sakerna jag har på skrivbordet och i programmenyn. Och här kan jag ju då leta upp det mycket enklare egentligen än att hålla på att leta upp var jag ska söka och sedan inte få någon anpassad sökruta eller resultatruta som jag får här. Och här blir det då mycket enklare om jag har en hög förstoringsgrad. Och sen när jag har hittat det jag är ute efter markerar jag det och väljer sedan öppna. Nästa sökmotor är på webben. Om jag har öppnat en webbsida här kan jag ta upp Zoomtext och sedan välja webbsökmotorn. Och sedan välja vad jag vill leta efter här. Och det kan ju vara avsnitt, rubriker, länkar, bilder, tabell och listor och formulär. Och även kontrolla, alltså knappar.
göra aktiva val på. Jag väljer rubriker här. Och sen så väljer jag att uppdatera listan här. Och får de rubrikerna som finns här och på vilken rubriknivå de ligger. Om jag nu är intresserad av nya böcker så väljer jag det här och sedan så väljer jag gå till. Och kommer direkt till nya böcker. Och sen så kan jag då välja att scrolla ner här. Och läsa det här med förstoringen. Om jag vill välja en annan rubrik här så väljer jag lista igen och scrollar ner här. Och jag kanske är intresserad av vad som är aktuellt. Då tar jag aktuellt där och väljer gå till. Kommer exakt till den rubriken på sidan. Som ni ser här så finns det då andra knappar också, såsom appläsaren och tal. Men det kommer vi till i del 2 under den här övningen. Vi stänger ner och hittar då att det finns ytterligare en sökmotor och det är text. Och här kan man då söka på en mening, ett ord på det som finns på skärmen och då kan man antingen söka i aktivt fönster eller på hela skärmen. Och hela skärmen alternativet kan ju vara bra om man har flera fönster öppet samtidigt. Samtliga de här tre sökmotorerna och den här inbyggda funktionen i Zoomtext kan ju vara främst bra för de som har en hög förstoring eller stor förstoring eller personer som har svårt att söka av en skärm just efter exempelvis en länk, en rubrik eller någonting. Då får man ju i de här fönstren en sammanställning över vad sidan innehåller.